namn Bobby Ann Nilsson. Spelar mittback, midförsvar på danska. Min födelsedata är 1982-04-07-35-90. Föddes i Ängelholm och är uppväxt i Perstorp, en liten by. Det är där jag växte upp. Även där jag spelat fotboll också. Där min uppväxt är med fotboll i Perstorps SK. Och som sagt, det där jag kommer från, fått hela min fotbollsgrund och började där. Och sen var jag i Tottenham Hotspurs, och sen IFK Hässleholm och i Helsingborg Södra. Och nu sitter jag här med FC Helsingör. Även spelat inom mittfältare, mittbanan, väldigt mycket tills jag blev omskolad till mittback. Kom till Helsingör i vintras, gjorde jag, och testade lite, och nu är jag här. Och jag jobbar med import och export på mitt jobb som heter ESAB. Ett roligt jobb. Civilstatus är väldigt bra. Inga barn än vad jag vet i alla fall. Varför jag spelar för FC Helsingör är för att spela väldigt rolig fotboll, och en stor skillnad från svensk fotboll, för här spelas det fotboll från minut ett till sista minuten. Så det är kul.